är ganska gammal. Inget talk. Kör på det här. Dagsvax. Hör av det. Ola Sårvård. Intresse. Siktar vi här på 20 reps. Musiken dog också. Det är tack. Kom igen nu. Jag tror det, fan. Kom igen. Kom igen, ha henne. Kom igen nu, Ola. Viktigt nu. Kraft från början. Ja, kom igen! Härligt! Ge dit nu. Kom igen nu. Lätt ju. Luft nu, hård nu. Viktigt, viktigt. Jag är fortfarande lätt. Jag gjorde fan 21 reps på 1.40 och ska du fixa en på 1.80. Kom igen nu. Jag vet inte vart det är 15 så här. Jag räknar faktiskt inte. Jag tappar. Men jag vart du 15 i alla fall. Han var inte smart med. Jag blev glad, jag tappade greppet slut. Men det är dagsvaxet fel alltså. Nej, han är inte eget. Åh! Oh.